Hej, jag tänkte visa den väg som våra barn ska ta från 9 års ålder till skolan efter att politikerna har fått som de vill och slagit ihop då Fridhemsskolan med Skytteholmsskolan och effektivt då sett faktiskt stängt ner Fridhemsskolan. Jag utgår från en punkt som jag tycker är ganska representativ för bostadsområdet som är alltså precis ovanför Fridhemsskolan kan man säga. Som ligger där nere. Okej, jag står uppe i Hagalund och jag börjar traska nu. Ja, det där tog mig alltså som vuxen i hyfsat rask takt utan distraktioner, utan hinder. Ungefär 15 minuter från en plats där jag redan var på väg att gå till skolan. Så ni kan förstå att det kan bli en ganska lång väg att gå för 9-åringar. Och någonting som ställer till det en hel del både ur trygghetssynpunkt och ur rent familjeperspektiv, bara för att få ordning på saker och ting. Nu är jag redan sen till jobbet så att jag avslutar där, men hoppas att det här var lite insiktsfullt. Och hoppas att ni själva provar att gå den här promenaden några gånger. Eftersom jag nu ska gå tillbaka till samma punkt jag kom ifrån. Tack!